Jag heter Martina Blass och jag är expert på att ta reda på hur gammal en fisk är. Och det gör jag vid Sveriges lantbruksuniversitet. Visste du att olika fiskar blir olika gamla beroende på i vilken miljö de lever i och hur vi människor påverkar dem? Vissa stora fiskar är unga och vissa små fiskar är gamla. Jag och mina kollegor analyserar hur gamla fiskar av olika arter är på olika platser. Att veta åldern på fiskar hjälper oss att veta hur fisken mår och hur vi påverkar dem med till exempel fiske. När vi vill ta reda på hur gammal en fisk är samlar vi in fisken och tar sedan ut hörselstenen som kallas otolit. Otoliterna är små benbitar som växer under hela fiskens liv. Genom att använda olika tekniker som att till exempel slipa, bränna eller färga otoliterna framträder årsringar precis som på ett träd. Och det här använder vi för att bestämma fiskens ålder och vart den levt sitt liv. Varje år bestämmer jag och mina kollegor åldern på över 50 000 fiskar. Vi har sett att en strömming från Östersjön kan bli drygt 20 år gammal. Och att en abborre som är 20 cm lång kan vara bara 2 år gammal. Den äldsta fisken vi bestämt åldern på var en ål som var minst 88 år gammal. Genom vårt arbete bidrar vi till en bättre förståelse för hur fiskarna i Östersjön påverkas av miljöförändringar och det vi människor gör. Den kunskap vi tar fram används för att bedöma hur mycket man bör fiska av olika fiskarter i Östersjön.